Jag står här på Skolforum i Stockholm tillsammans med Per Falk som är lärare på Nacka gymnasium och en av initiativtagarna till EdCamp. Kort bara Per, kan du förklara vad det är för något? EdCamp är ju vad man brukar kalla en icke-konferens. Där man liksom bryter den här vanliga konferensmodellen och istället har spontana möten. Just EdCamp är ju då det många brukar förknippa med en stor whiteboardtavla där man ritar in olika pass och sen sätter man upp då. De här ämnena skulle jag vilja prata om eller höra mer om. Och så kan man samla det här och gruppera det och så ser man, ja men det här, här sätter vi ihop ett bord och så kan ni prata om det här i, säg en timme eller sånt här. Vilken är målgruppen? Vilka riktar ni er till? Först och främst är det väl lärare. Men jag tycker det är synd att stanna där. Så att, egentligen är väl de som är involverade i skolvärlden. Som antingen vill in där eller påverka på olika sätt. Då. Men det jag känner först och främst är väl, det måste finnas ett utrymme, ett forum för lärare att prata pedagogik. Så det är väl kanske en förlängning utav personalrummet som många lärare egentligen längtar efter. Då. Så det är det vi vill uppnå med EdCamp. Då. Var fick ni idén till det här ifrån? Idén är, och det här är ju Anna Kajas idé från Skollyftet. Hon satt och körde Twitter en kväll och skrev just att det här skulle jag vilja uppnå. Jag vill köra EdCamp en dag. Och då sa jag, då gör vi det. För jag brukar köra TeachMeet som också är en sån här icke-konferensmodell. Jag brukar köra det på Skolforum. Så tänkte jag att vi testar EdCamp. Så... Du säger icke-konferens för oss oinvigda. Vad menar man med det? Ja, på engelska brukar man säga unconference då. Oftast är det ju sådär långa föreläsningar, de här konferenserna, att det är inte så stimulerande. Och här är det då TeachMeet, det är ju väldigt korta presentationer. 5 eller 7 minuter eller 2. Och det brukar man säga då en icke-konferens. Och i EdCamp, där samlar man egentligen olika grupper kring olika teman då. Återigen för att bryta den här föreläsningsmodellen då. Vad hoppas ni uppnå med kvällen? Förändra Skolsverige, kanske. Först och främst är vi att få igång ett samtal mellan lärare. Om vi tittar på de teman som kommer dyka upp där så vet ju att Björn Kinneberg, han ska ju prata genrepedagogik. Vi har ju Magnus Blix som ska prata om yrkesetik och sociala medier. Jag vet ju att Therese Raimond, hon ska prata om spel och spelifiering i skolan. Så att det här är kanske diskussioner som annars fastnar i sociala medier via bloggar eller på Facebook och sånt där. Men nu har vi faktiskt liksom ett fysiskt möte. Får lära känna varandra, bygga nätverk och spåna. Är det bara för lärare som är närvarande i de sociala medierna eller kan även oinvigda lärare komma? Alla får komma. Det kan jag tycka är lite synd, för många, oftast är det så att det här får ju största genomslaget. Vi har ingen budget, så det får ju största genomslaget i sociala medier. Men vi försöker ju sprida det här som liksom ringa på vattnet. Ta mer kollegor in. Inte för att vi vill att de ska också börja hänga på i sociala medier på det sättet. Men just att ta med den så kan de se liksom kraften i det här mediet. Hur många anmälda är det? Jag tror vi är uppe i 80-någonting nu. Faktiskt. Och om det blir lyckat idag, hur kommer ni gå vidare framöver? Det finns väl idéer att sätta upp lite EdCamps. Så. Det är väl egentligen bara... I just den här sammanhang som Skolforum, där många lärare är på plats, så är det ett bra sätt att köra den här typen av icke-konferensmodell. Okej, Per Falk. Tack för att du tog dig tid.